the drummer is such. I just can't tell. Instängt. Jag hör hur mitt blod bultar i väggarna. Ropar efter en dörr. Men här finns inga dörrar, inga fönster, inget tak. Bara väggar, väggar. Krympande, hårdnande. Var finns jag? I vilket rum? Är detta hans väg? Bara ett ögonblick vände han sig om för att se mig. Bara ett ögonblick var jag verkligen. Mitt liv varade ett ögonblick. Nu kastade. Varför just jag? Hur blev jag uppåt? Är inte alla älskare som jag? Oj, Tigande står ni vid synrampen. One, two, three, four,
Frequenzstörung.